Så spännande. Vi lär av egna och helst av andras misstag, sa Kent här. Och vi tar det med oss. Och nu har vi nästa talare som ska prata om ta ett sånt här buzzword i sin mun och prata om big data som vi hör ganska mycket om nu för tiden. Och det är professor Jan Norlin, professor i biblioteks- och informationsvetenskap från högskolan. Bibliotekshögskolan närmare bestämt. Och du ska prata om hur man kan förutsäga valresultat och kanske eventuellt riskerna med det eller problemen med det, om jag känner dig rätt. Ja. Ja, du är välkommen också och Ja, tack så varsågod. mycket. Jag har ju sett fram emot det här tillfället när jag kan föreläsa utan en dator här. Det är första gången för mig. Jag har bara en sån här alltså. Det visar sig att tekniken har sett framåt. Och det här ordet big data är ju då ett begrepp som är på gränsen till att få ett genombrott. Och det är lite riskigt här. Jag vet inte hur många av er här som har hört talas om begreppet innan. Än mindre kanske hur det är kopplat till sociala medier. Men jag ska försöka lyfta några kritiska perspektiv på det här med big data. Och också koppla det då till det aktuella, valrörelserna. Och jag ska börja med ett par metaforer. För det första, det som konsumentministern i EU har sagt då. Data is the new oil, vilket är en väldigt bra metafor för att förstå det här med big data. Dels det här då att det är det nya kapitalet, att information är någonting med stort penningvärde i sig. Men kanske ännu viktigare att det flödar kontinuerligt som olja. Det är ett flöde, ett kontinuerligt flöde som försörjer ett antal nya ekonomiska mekanismer i samhället. För det andra så tar jag ett citat från Thomas Davenport som är en av de drivande big data-forskarna i världen. Han har sagt: "We live in a predictive society. The best way to prosper in it is to understand objective techniques and limits of predictive models." We live in a predictive society. Förutsägbarhetssamhället. Vad tusan innebär det? Ja, ett sätt för att så här snabbt populärt få en grepp av potentialen i den här idén, predictive society, är att anknyta till filmen Minority Report, som jag vet att de flesta har sett någon gång, men kanske inte kommer ihåg. Konceptet i Minority Report är att man bekämpar brott innan de äger rum. Och lite grann är det tanken i Predictive Society. Vi agerar mot predikationsbilder innan det äger rum. Och så kan det även alltså vara med politiken. Och vi har ju alltid haft det här med att förutsäga val. Gallup-undersökningarna går tillbaka till 1930-talet. När George Gallup i USA innoverade de här metoderna. Och småningom blir mer förfinade. Vi känner till den här typen av SIFO-undersökningar då, som ger olika avstämningar. Och som då är offentliga. Men med big data så är den här avstämningen mer kontinuerlig. Och mer intern. Alltså partierna för sitt eget arbete kan få den här kontinuerliga avstämningen. Så man får ett kontinuerligt flöde av detaljerade. Pålitliga förutsägelser. Och sen kan man då intervenera för att motverka resultatet. Och sen har man då möjlighet att snabbt i realtid få feedback på sin intervention. Och sen kan man då redesigna sin intervention så man får bättre och bättre resultat av det. För man kan hela tiden se vad händer när jag gör det här, när jag förändrar, när jag använder de här orden istället för de här orden. När jag riktar mig till de här personerna istället för de här grupperna och så vidare. Och i big data pratar man ibland om permanent beta. Att vi lever i en organisationsform som inte sätter sig i en stabilitetform utan i ständig förändring. Det prediktiva samhället är då att man hela tiden anpassar sig, anpassar sig, anpassar sig. Dataanalys, business intelligence, som man pratade om det förr i tiden, i början på 2000-talet, så handlar det om att man analyserade Excel-ark ofta. Det handlar om den interna informationen, vilka
nyckeltal man hade inom organisationen. Men med big data så är det mer den externa informationen som man lyder under och som man anpassar sig kontinuerligt efter. Excel-arken då, som är statisk data, och här är det mer kontinuerligt flöde av data. Så det är många skiften här som är intressanta och som ligger här i början. Big data sätts ofta som likhetstecken med det här att förutsäga, predictive analytics. Så den här boken av Eric Segal med undertiteln The Power to Predict Who Will Click, Buy, Lie or Die. Mycket vitsigt. Så förutsägelse har en stor maktpotential i sig. Och eftersom man har det så är det så förföriskt så vi kan inte undvika att använda det. Och om vi inte använder det så kommer våra konkurrenter att använda sig av det. Så det är något tvingande i det här. Det är viktigt att koppla det här till sociala mediebegreppet. Och det gör jag genom José van Dijk's distinktion här. Det här är en bok som jag rekommenderar väldigt starkt. The Culture of Connectivity, A Critical History of Social Media. Det kom ut förra året. Och José van Dijk, hon skiljer mellan connectedness. Det som vi har pratat om hela tiden här, alltså till exempel det som Lina pratade om, hur man utvecklar nätverk och får mer makt med hjälp av den dynamik som finns i sociala medier. Och det är det som är front-end, som är synligt för oss användare. Men sociala medieplattformar är ju gratistjänster som har en annan ekonomisk idé. Och den finns i back-end, djupare ner. Och där handlar det om att försörja då de här företagen som jobbar med big data. Och det kallar då van Dijk för connectivity. Det är tredje part då. Och van Dijk betonar också att privacy-inställningar som man exempel har i Facebook då, de påverkar bara från den här första nivån hur jag begränsar informationsflöden till mina vänner, inte till den här delningen med tredje part, datan som säljs. Och det är den då som blir big data. Big data kan vara mycket annat också. Man talar om alla former av big data, stordata som är ostrukturerade och som man måste behandla med stora nya instrument. Men den viktigaste och den största delen och den mest dynamiskt växande delen är det man kallar användargenererad data. Det är det som kommer från sociala medier. Och den är alltså en kontinuerligt flöde, sån här olja som rinner igenom. Där man kan se bara vad som händer i en internetminut. Det är en otrolig mängd data som man då kan hantera på nya sätt. Och från ett forskningsperspektiv så rör man sig bort från en gammal idé där man tog och samplade. Tog ett urval av, till exempel man intervjuar 1000 personer för att kunna säga vad säger svenska folket då. Här har man då totalmängder som man kan ta på ett helt annat sätt. Och det växer då fram ett stort landskap och sociala medieföretag här. Det här är en bild från 2013. Det finns den här illustrationen av big data-landskapet som blir större och större för varje år. Men man ser här då olika genrer och företag som växer fram. Man kan se här, kanske inte syns så bra här, men vi har social data, social TV, social commerce platform, social media apps. Social scoring, det har cloud, social intelligence, social business software och så vidare. Så det är en mäktig bransch som växer fram här som utnyttjar den här big data-flödet. Som samhällsvetare som jag är så finner jag det lite irriterande också att de här begreppen kidnappas, det sociala begreppet, kidnappas och får en annan betydelse när det används i de här olika affärssammanhangen. Till exempel då begreppet som vi såg här då, social intelligence, som då används på ett, alltså ursprungligen så har ju samhällsvetenskapen och humaniora använt social intelligence som en motvikt mot den traditionella sätten att mäta IQ. Man pratar om EQ och så vidare. Men det tar då de här aktörerna hand om och gör social intelligence och det är då lite parallella aktiviteter med det här som Lina pratade om. Som man då hanterar på ett mer kvantitativt sätt istället för att, som i Linas modell, att det blir en medborgarrörelse, en social rörelse. Så blir det här någonting som man med kvantitativa redskap fångar upp. Man säger så här att employers are in a bind. Om ni tar och googlar jobbkandidater så kan ni bli stämda för det. Om ni inte googlar jobbkandidater så kan ni bli stämda för det.
så använd våran tjänst där vi tar och ger nyckeltal på de kandidater som ni har. Så ni får deras ett tal, nyckeltal på vilket inflytande de här har i sociala medier. Jag ska väl kort ta upp några verktyg som använder sig om i Big Data. Tre stycken verktyg ska jag ta upp. Det finns nästan oändligt antal olika verktyg man kan använda sig av, men det här kanske är de viktigaste att tänka på. För det första ska man prata om algoritmiska identiteter. Man har så stor mängd data om så många miljarder människor att man kan dela in dem i olika grupper. Och det är väldigt användbart att dela in dem i olika grupper. Man kan till exempel säga att för det här sammanhanget, i politiska sammanhang till exempel, så liknar den här människan de här 5 miljoner. Den här människan liknar de här 10 miljoner. Den där människan liknar de här 100 miljoner. Och så vidare. Och då vet man, har man så mycket stor data om de här 5 miljoner, så man vet så här och så här beter de sig i olika situationer. Och om du tillhör den gruppen så vet vi ungefär hur du beter dig. Då kan man förutse individuella beteenden. Ett annat verktyg är att kombinera flera källor. Och här rör man sig då bort från en del av de problem som till exempel finns i SIFO-undersökningar. Det fick det ganska stort rabalder i förra amerikanska valet 2012 när Eric Silver kunde förutsäga alla 50 delstaternas valresultat i USA. Det gjorde han genom att han helt enkelt la sig ovanför alla andra opinionsmätningar. Och så tog han och sa, istället för att använda en opinionsundersökning som källa så använder jag alla 30. Och så genom att statistiskt bearbeta dem och vikta dem på olika sätt så får jag mycket, mycket större statistisk säkerhet. Och därför funkar på ett annat sätt man har, som har den här stordatan. För det tredje, och det här är kanske den viktigaste idén, man använder sig av maskininlärning. Man tränar upp modeller genom att låta den tröskas igenom stor data. För att till exempel då förstå hur en människa fungerar i en valsituation. En grupp människor. Och sedan så tränar man den då på de här människorna. Och sen kopplar loss modellen och låter den tröska igenom ny data. Och då kan de urskilja visst informationsbeteende. Och förutse hur det beteendet kommer att utveckla sig. Ett paradigmatiskt exempel på det här var 2010. Ofta anger man 2010 som startår på det här med big data. Och det var då företaget Target ställde den här utmaningen för sig. Kan vi förutse vilka kunder kommer ha en baby under de kommande månaderna? Och det kunde man. Då använde man de här metoderna att man tittade på registerdata tidigare. Vilka som har fått babies. Man jämför det med annan data kring vilket informationsbeteende de här hade. Och så tränar man modellen och skapar den här prediktiva modellen. Och sen gick man på ny data. Och då kunde man då identifiera graviditeter. Och det här skapar en del problem då för företag. Då. Det här är en väldigt värdefull kunskap. Det gjorde att blöjföretag kunde bli tidigt ut och skicka ut reklam för sina blöjor till exempel och andra babyprodukter. Och det gjorde också att i vissa fall så kunde då det skickas ut reklam till en mamma innan pappan visste om det. Ytterst pinsamt. Men det här var då ett ganska tydligt enkelt problem, att man såg det att en gravid kvinna har vissa informationsbeteende som är urskiljbara. Som har stor säkerhet. Och mycket av det här finns i vår vardag nu. Många har säkert stött på det här att Netflix förutsäger våra tittarvanor, vilka filmer som man gillar. Ni är också utsatta, för kanske ni ser lika tydligt för att LinkedIn försöker förutsäga era jobbkarriärer på olika sätt. Men det som kanske har hittills varit den största användningen är vad man kan kalla avhoppsförutsägelser. Avhoppsförutsägelser som är en speciell kategori där man är väldigt framgångsrik på att hitta beteendemönster, informationsbeteendemönster för de som hoppar av. Och så använder till exempel Match.com kreditdata för inte bara att förutspå vilken man är bäst matchad mot, utan de
också kan förutsäga sådana här avhopp som otrohet och skilsmässor. Och från deras perspektiv, Match.com, så är det ju positiva nyheter. Till skillnad ofta från de som drabbas av det här. Men det gör då att man kan sätta in riktad åtgärd när man ser, kan gissa att någon är otrogen. Gissa att en skilsmässa är på gång och då kan sätta in åtgärder. Företag som Hewlett & Packard också var tidigare med det här. De är en väldigt stor organisation. Man lider av att många personer, nyckelpersoner hoppar av. Man kallar det för flight risk. Och då har man då använt den här typen av prediktiva modeller för att kunna hitta de människor som har ett visst informationsbeteende som signalerar att de kommer att hoppa av. På samma sätt ISP, internetleverantörer i USA, och kan också se det här. Mobiltelefonleverantörer kan också se det här när någon riskerar att hoppa över till en konkurrent. Så det är en väldigt användbar teknik. Amerikanska universitet har också använt det här. Man hittar då, man har ett stort problem då att man tar till sig studenter i början då. Man får peng för varje student, som vi också har här i Sverige. Och så förlorar man pengar när studenter hoppar av då. Men då kan man väldigt tidigt då identifiera informationsbeteendet hos de som är avhoppsbenägna och sätta in riktade insatser mot dem. Och sen om naturligtvis försäkringsbolag och banker förutsätter dåliga risker. Ljuga, stjäla, bli sjuka eller dör, som Eric Siegels bok talade om. Och det här kan man då också föra över till det politiska. Att vi kan, en väldigt viktig grupp, kanske den allra viktigaste, är då avhoppsförutsägelser och osäkra väljare. Och som sagt, det är en grupp som är lätt att identifiera med de tekniker vi har. Så jag skulle avslutningsvis prata om tre användningar i politiska val av det här. När vi hamnar in i den här rörelsen då, att man kan gå nästan in i varandra, att förutsäga val, att agera gentemot förutsägelsen. För det första, och det här mest uppenbara och enkla då, vi kan använda den här typen av social scoring, social influence mekanismer för att förutsäga vilka politiska kandidater som är attraktiva för olika väljargrupper. Och de här instrumenten är väldigt förfinade. De kan visa på olika typer av expertisområden. Och man kan därför, istället för att utgå från att man tar den regionala, så kanske man tar olika personer som har kompetensområden som passar olika typer av grupper. Det här är Clout. Och som ni ser då, de här social scoring-instrumenten, de liknar mer och mer aktierapporter. Eller den här typen av aktier. Utveckling med en långsiktig kurva, nedåt pilen, uppåt pilen, förändringar, 7 dagars, 6 dagars förändringar och så vidare. Olika nyckeltal i olika plattformar. Det gör ju då att politiker tenderar att agera utifrån de här. Där finns ju också på olika, specialiserade på olika typer av plattformar. Det finns olika typer av instrument för att gå in med detalj på olika plattformar som Twitter eller Facebook. Och det är återigen då att man kan kombinera olika källor och få ökad säkerhet i sina förutsägelser. Och det finns också flera stycken sådana här som slår samman. Så Clout har en mängd olika konkurrenter, till exempel Peer Index. Och återigen vill jag betona det här aktiemässiga skildringen av det hela. Den andra användningen som jag vill lyfta fram här, det är ju att man kan då verkligen peka ut och ha strategier mot osäkra väljare och ge personliga kampanjer. Och det här är någonting man gjort ganska mycket redan i Obama-kampanjen 2012. Men inte fullt ut lika mycket som jag nu kommer berätta om. Men man har ju mycket redskap här. Alltså. Vi vet vad som övertygar många människor. Genom stordata så kan vi titta på de här grupperna. Om vi har en människa, vi kan se vilken grupp den här människan är i när det gäller att övertygas om någonting. Det är en sån här internetstam man kan dela in en människa i. Vilka väljare kan positivt övertygas av kampanjkontakt? Vilken aktivitet övertalar bäst i så fall? Telefon, ringa på dörren, flygblad, Facebook, Twitter, TV, radio etc. Man kan personalisera det här på ett helt annat sätt. Och där gjorde man då väldigt mycket i Obama-kampanjen.
Vilken typ av person? Övertalas man bäst om en granne, en släkting, en medarbetare, en chef kanske, kändis, en myndighet? Mot en personalisera. Vilka typer av argument övertalar rationella, ekonomiska, emotionella, patriotism, familj och så vidare? Och här finns också möjlighet att gå in på såna här grejer som vilka symboler, färger, musik, konst. Väldigt, såna här väldigt förfinade instrument för att veta vad är det som övertygar oss. Och så kan man använda den här typen av apparater mot osäkra väljare. Man vet också hur de osäkra väljarna har för sociala nätverk på olika sätt. Och dels finns det Facebook med online-aktiviteter och Twitter-nätverk. Men det finns också andra typer av nätverk man kan ta in med hjälp av den här datan. Och ju fler källor man har, ju bättre är det. Sen kan man då använda det som kallas för SOMO-LO, Social Mobile Local. Och det är en väldigt väl använd teknik i affärsverksamhet generellt sett i USA. Och bygger på idén att vi har tillgång till sociala, alltså vanligtvis Facebook. Vi vet vilka dina vänner är. Vi har tillgång till din rörelse i det lokala. Den mobila rörelsen, eftersom vi har tillgång till mobil och lokaliseringstjänster. Och vi har också kontakt med dina lokala, med lokala näringsidkare i din närhet. Så vi kan ge dig tips att gå in i fiket 20 meter längre fram. Där är några av dina vänner. De har precis köpt sig en kopp kaffe. Gå in där också och få ett extra pris. Det här kan man då använda i kampanjer då för att få de här osäkra väljarna att gå in och i ett café och kanske som syns som en slump träffa en valarbetare eller någon i sociala medier inflytelserik person. De här sociala medieapplikationerna som Clout, de visar ju också vilka som är viktiga i olika områden som kan vara viktiga för den individuella personen. Kanske någon som är inflytelserik på fiske, flugfiske eller någonting, och så träffar en flugfiske människa som är osäker. För det tredje och avslutningsvis så finns det möjlighet att använda det här i politiska debatter. Och det här är någonting som man också börjar med väldigt tydligt. Vi har ju haft den här debattutvecklingen då att med Twitter som ett separat flöde. Och det började med att en del observerade att ja, ibland är Twitterflödet roligare att följa debatten i sig. Och sen blir då Twitterflödet rikare och rikare och nu är det stor data. Så när man har en politisk debatt så får man en egen hashtag och så kan man då följa den här debatten med stor data. Och då kan man använda så kallad sentimentanalys. Vilket gör att man kvantitativt sett kan man väldigt lätt märka upp negativa och positiva ord. Och under en debattsgång så kan man se när de positiva orden pikar och de negativa orden pikar. Och det gör det att man kan kontinuerligt under debattens gång så kan man då ge feedback om då politiker frågar har en hörselsnäcka. Att det där får du prata mindre om. Eller det där gjorde du bra, prata mer om det. Kritisera mer Åkesson och så vidare. Så vi kan avläsa utveckling av känsloflöden i realtid. Och det har vi ju dels med hjälp av Twitter, men också med hjälp av Facebook. Facebook som bytte skepnad för några år sedan när han gick över till det som kallas för tidslinjen. Och den grundläggande delen med tidslinjen var ju att skapa ett narrativ av människors liv. Och huvuddelen med det var att man skulle kunna sälja bilder av hur reklamkampanjer fick olika utslag. För då kunde man ha en olika banners reklam till exempel hos miljoner användare och i realtid kunde man se de informationsbeteenden som följde på detta. Min sista bild. Jag skulle vilja utskilja några risker med det här prediktiva samhället som är väldigt förföriskt och lätt att glida in i, för det är sådana kraftfulla redskap. Jag håller med det som Davenport sa, det citatet jag gav från Davenport inledningsvis, att det går inte att undvika det här, utan vi måste då ta till oss de här redskapen och förstå deras styrkor och svagheter. Och det är väl speciellt problematiskt kanske i det politiska livet när man får det här omedelbara impacten. Det är en brist att vi får den här
parentesen kring hur och varför frågor. Den riskar vi bara få den här stora signalen som vi inte riktigt vet hur vi ska hantera och förstå. Varför blev det en stor signal här? Varför fick vi den här sentimentanalyspiken på just det här? Vi vet inte, vi ser bara den stora signalen, vi ser de stora trenderna, men vi har svårt att förklara dem. För det andra så är det lätt att vi odlar antingen fega politiker som inte vågar göra några rörelser, eller opportunistiska politiker som allt för väl följer de här statistiska instrumentens indikatorer och spelar med dem och försöker hitta förstärkningar. För det lönar sig. Det riskar att vi får fokus på siffrorna snarare än innehåll. Att vi får förändrade politiska metoder. Att bli reaktiva konstant. Det blir ett väldigt snabbt tempo. De här nya prediktiva samhällsorganisationsformerna som vi får, som inte är stabila utan sin karaktär då, ständigt föränderliga. Det är inte nödvändigtvis helt och hållet positivt för en politisk demokratisk organisation att ha den ständiga rörelsen då. Att kanske inte ha förmåga att fånga in politiska budskap från rörelsen själv. De politiskt aktiva. Vi kan få en bypass av traditionella processer för politiska dagordningar och forskningsbaserad kunskap. Slutligen så kan det bli en överdriven fokusering på de osäkra väljarna. Och man lutar sig mer och mer tryckt på de säkra väljarna. Och jag är tid. Tack så mycket. Jan, jag vill ställa ett par frågor som har sipprat fram från vårt Twitterflöde som vi har följt med intresse. Mer än din... här, ja, vi har, ja, precis. Vi har, det har kommit några frågor så där, eller orosuttryck. Så där. Hur mycket av mitt privatliv har jag kontroll över egentligen? För att det du berättar och beskriver, det känns som att det inte bara är politiska området, utan det är affärsområdet, alltså oss konsumenter det berör, och det berör medborgare, det berör hela våra liv. Alltså, finns det ett sätt att komma undan detta? Det fanns ett berömt citat från en företagsledare som heter McNally för slutet på 90-talet. Han snäste vid tillfälle åt en journalist och sa "You have zero privacy, get over it." Och lite grann är det åt det hållet vi går. Mark Zuckerberg har länge pratat om att vi går mot radical transparency, att allting om alla kommer vara transparent, allting kommer vara sökbart av alla. Lite grann är ju det här olika dimensioner. Vi har ju de här, jag skiljer gärna på de här dimensionerna, här översta laget av connectedness som vi har med våra vänner, där vi har en viss grad av sökbarhet, och så det undre laget av connectivity. Här finns ju egentligen det stora problemet, där vi inte kan kontrollera informationsflödet. Och där det visserligen anonymiseras systematiskt, men det samtidigt finns väldigt förfinade mekanismer för att avanonymisera och fånga upp våra rörelser. Det blir mer och mer så att nya sociala medier, de har identitetscheck, login by Facebook, inloggning inom Facebook. Så att vår Facebook-identitet blir vårt pass i vår internetfärd. Och det gör ju då att det är lättare för de som vill hålla koll på oss att följa oss genom cyberrymden med hjälp av det här passet, Facebook-passet, identitetshandlingen. Det har ju blivit väldigt mycket omsvängning från 90-talets väldigt anonyma internet och till det här internet vi har nu, där allting ska vara synligt då. Zuckerberg säger också du har en personlighet, one identity. Att ha mer än en identitet är en brist på personlig integritet. Och med det menar att vi kan inte ha så många identiteter med olika roller, för det blir förvirrande. Vi måste vara som Carl Bildt, som bara har en identitet, utrikesminister Carl Bildt. Samtidigt så finns det ju på den andra nivån av det som Zuckerberg säger, så är det här att
om ni bara har en identitet och vi Facebook som kontrollerar den, så är det en väldigt värdefull vara som vi kan sälja. Det anknyter till den fråga som också ställdes på det sättet att kan man vara en del av en datamängd? För att du pratar om stora datamängder, informationsflöden som är enorma. Syns jag verkligen? Alltså är det någon som är intresserad av mig verkligen? Kan man liksom plocka ut mig som person därifrån? Ja, alltså det mesta när det gäller big data är ju stor datahantering. Och så där sker ju allting automatiskt. Det sker en personalisering mot dig. Alltså din algoritmiska identitet är ju väldigt viktig. Men det är ju inte nödvändigtvis så att någon tittar på din identitet, utan det sker ju automatiskt. Du får den här personaliseringen automatiskt. Samtidigt då så finns ju då möjlighet, som vi snör omkring de här stordatorna, de kan kopieras på alla möjliga sätt. Så finns ju möjlighet att ett antal aktörer kan gå in. Och vi vet ju nu, tack vare Edward Snowden då, att NSA har ju byggt upp register som kan titta på varje individ med allt möjligt. Jag skulle vilja släppa fram Gulan igen, fast vi har inte tid med det, men det skulle varit intressant. Digitaliseringskommissionens arbete i relation till det du beskriver nu. Mm. Väldigt kort. Ja, jag arbetar med något som kallas för social media studies, studier av sociala medier, och där jobbar vi med ett dubbelt perspektiv. Och det ena perspektivet är det positiva, demokratiska, ha en konstruktiv användning av sociala medier, mycket i linje med det som Gulan och Lina pratat om tidigare idag. Och det handlar om det här överlaget av connectedness som vi kan jobba med som människor. Men sen finns det underlaget då, där vår data hanteras på ett sätt som inte är transparent. Och där måste man ha en kritisk diskussion. Och det är den dimensionen som jag har arbetat med under den här föreläsningen. Och det är någonting som du skickar med Digitaliseringskommissionen? Ja, definitivt. Ser vi idag. Tack så jättemycket, Jan. Tack så mycket.